Ska bara vara en björk i botten av tunnan. Vi kan live att det är Sagan om ringen. Vi kan vara en. Följ med mig, Frodo. Min älskade. Välkomna till 10 kronor på 10 minuter. Våran videoserie där vi spelar ett spel som max får kosta 10 kronor. Och vi spelar det i exakt 10 minuter. Sen bestämmer vi om vi tycker spelet var värt 10 kronor och om vi skulle kunna tänka oss att stoppa i en 10 till i den imaginära arkadkabinett vi gått upp till. Ja, jag ser här på skärmen vad det är jag ska spela och ni får se vad det är efter jingeln. Ja, Birch Simulator. Vi ska vara en björk, tror jag. Vi slår på 10 minuter, trycker på play på spelet och ser vad fasen som händer. Så, nu är timern igång. Och jag trycker på play. Okej. Okay. Ah, kliar man på näsan. Det har man lite tid med när man har 10 minuter på sig. Luna Mars. Jag tänker att vi vill vara i Birch. Ska vi vara i ett träd? Oh, jag kan inte hålla på så här. En meadow. Meadow är vi. Det känns kanske lite svenskt. Jag vet inte. Vad gör man som en björk? Det här kan vara 10 långsamma minuter, känner jag. Om laddningen är så här långsam. Så, det här är vi. Vad gör jag nu då? Jag kan zooma. Alltså, jag kan zooma. Tror ni det finns liksom, ska jag ta fram mitt tangentbord och kolla om jag kan. Oj! Jag kunde gå! Ja, jag trodde man skulle stå och vara en björk. Men det var ju tydligen bara kameran. Men jag kan jag hoppa? Nej. Jag verkar inte kunna hoppa. Jag kan förvandla mig. Men vad då? Jag ska bara gå och slå rot, eller? Jag kan vara en liten björk, en stor björk. En liten så här häxbjörk. Ska vi vara en? Nej, en liten ung björk. Vad är det där? Det där är något som poppar in här borta. Är det något djur? Ska vi ställa oss och locka till oss djur? Eller är det en stubbe? Det var en mystiskt placerad stubbe. Kan jag para mig med stubben, eller? Det är kanske min förfader som har dött. Jag fattar inte vad jag gör. Men ska jag liksom bara stå här? Jag hör massa fågelkvitter och så här. Jag trycker på... Jag vet inte om det är tänkt att jag ska vara ute och gå. Är jag en ent? Sån här... Är jag lavskägge? Men det kan inte... Vad är det? Är det lingon eller tulpaner? Vad fan är det? Alltså jag har sett mycket skit i mina dagar. Men vad är det? Ska jag bara hitta en plats att stå och vara? Vad tycker vi att vi... Det är ju väldigt... Här var det en invisible wall. Så om jag står här nu då... En björ... Alltså det här, vi måste ju... Masks... Choosing items. Quality beautiful. Ja, men det kunde vi ha. Okej. Men nu hoppar jag ur då. Va? Ja. Jag har dragit fram en clownmask. Ja, men om vi byter till mountains då. Ska jag bara vara en björk? Vi
Jag vet liksom inte ens vad man ska säga. De har ju, det är ju ganska mastig musik så de har gjort in. Antingen så har de ju liksom bara köpt en låt som de loopar liksom. Och sen så har de gjort en björk. Det kan ju liksom inte... Där, menu. Vi ska kolla om vi hittar någon controller eller någonting. Control, move, change birch, escape, game UI. Aha. Det här är ju liksom... Här är botten av tunnan. Oj, här var liksom död. Nu är vi... Vi kan ju live att det är Sagan om ringen. Vi kan vara en ent. Då är vi ju här och går i... Jag vet inte vad de heter. Misty Marches heter de det. Nu vandrar vi här. Här borta. Här, om vi tittar ner i den här sjön. Då kan vi se Aragorn. Nej, vi kan inte se Aragorn. Vi kanske är ute och går med Aragorn. Och så får vi inte titta ner här. Don't look in the water, säger han så. Oj, jag var lite djupt. Och nu blev vi rädd, för nu hör vi en Nazgul. Åh nej, då måste vi gömma oss. Följ med mig. Nej, vänta, vi måste hitta en som är Sam. Där är vårt Sam-träd. Följ med mig, Frodo. Snälla herr Frodo. Kom med mig. Titta in till vattnet. Oj, vänta, vem är Frodo? Herr Frodo. Jag kommer, Sam. Jag kommer. Vart är Aragorn? Här är Aragorn. Slösa inte tid. Hober. Hobbitar. Gå med mig. Vart var? Vilken var Frodo? Nej, det är Sam. Vad är Sam? Åh nej. Man kan bara bläddra åt ett håll. Vi kommer, herr Aragorn. Nu måste vi byta scen då. Levels. Då går de där. Då. Jag kommer inte ihåg vart det är de är på väg. Men jag kan tänka mig att det här ser lite ut som när de är på väg in till Mordor. Ja, kolla. Vart har vi Mount Doom? Herr Frodo, vi måste kasta ringen i Domedagsberget. Jag vet, Sam. Men jag vet inte om jag orkar. Kom igen! Varför låter Sam så där? Här är vi Gollum. Ah, min älskade! Ringen ska vi kasta i Domedagsberget! Ah! Alltså, det här är ju det mest konstiga. Det blir ju någon form av performance art det här. Samtidigt som de här slåss, nej, som de tar sig mot Domedagsberget, så håller ju Gandalf på vid Gondor. Jag kan se, de kommer med en murbräcka. Det är så här radioteatern med Sagan om ringen är, säger vi. Ja, men jag är Denethor och jag är Toke och ska springa här och hoppa in i en eld. Och jag är Faramir. Jag är skadad men coolast i hela trilogin. Och vem är det här då? Det här är... Pippin. Merry. Jag kommer inte ihåg vem det är eller om de var bägge där. Ska jag sjunga något då? Alala. Jag kommer inte ihåg hur den sången går. Är det var tråkigt i Gondor. Tillbaka... Till Mordor. Vänta, vart har vi Gollum? Han måste ju vara en slitet träd. Han måste ju vara en äckligt träd. Hör ni musiken? Vart har vi vårt Gollum-träd då? Har vi något som ser ut som Gollum? Får vara Gollum. Aj, min älskade. Ska vi ta oss till randen av... Gorombobom! Jag kommer inte ihåg vad berget heter. Men det lät lite Tolkien med Gorombobom! Om bara jag kan få hålla i ringen så kan vi kasta den i elden. Ja, det blir ju topp. Tillbaka, vi måste någon annanstans. Jag håller på att tappa det här. Vi tar Mountains 1. Då kanske vi kan träffa Aragorn och Legolas. Fan, det är så jävla harmoniskt. Vi ska ju leta efter de här som har de här gamla döda kungarna. De är här, de.
Följ med mig, Legolas och Gimli. Då måste vi hitta en kort så vi kan vara Gimli. Den där var ju i och för sig lite kort. Har vi någon kort igen, eller? Här. Ja, men kasta mig inte eller dra mig inte i skägget. Jag ser en blodröd måne. Men vad ser jag här? Jag ser en massa fåglar som flyger. Det betyder att det är morgon. Det måste vi vara när Gimli-grejen igen. Så ska han skratta och... Nej. Det har du rätt i, alvpojk. Ni pratar för mycket, vi måste gå. Säger Aragorn då. Titta här. Här är gravstenar i backen. Det betyder att vi är nära de gamla kungarna. Måste vi bli Gimli här igen? Här var en kort. Ja, där jag kommer ifrån har alla kungar skägg. Jag kan se kungar som flyger på himlen. Det betyder att någon har dött idag. Ni pratar alldeles för mycket, herr Alv. Vart har vi Gimli? Vi måste hitta en kort igen. Därifrån jag kommer, där alla alver skägg. Jag kan se skägg som flyger i himlen. Det betyder att någon har dött idag. Jag tycker det här är för jävligt. Ja, ska vi byta tillbaka till... Vi går till... Ja, där var det slut. Jag trycker på äsk, stänger av den här. Vet ni, av alla 10 kronor på 10 minuter som jag har spelat och även tittat på, tror jag, så är det den här som minst av allt förtjänar en 10 till. Jag spelar en Pac-Man, en 10 till. Nej, inte en 10 till.